25-20 höj. Figuren visar grafen till y är lika med x upphöjt till 2 minus 9. Lös andra gradsekvationen grafisk och algebraisk. Vi börjar med a. Den här hela är lika med y. Det betyder y är lika med 0. Och när y är lika med 0 så hittar man i x-axeln. Så den där är en punkt som vi hittar. Och den där är en punkt som vi hittar. Så vi har x sub 1 är lika med negativ 3. Där. Negativ 1, negativ 2, negativ 3. Och x sub 2 är lika med 3. När ni svarade så här, negativ 3 och 3, den är fel. Och till exempel, negativ 3 och 3 skrev ni så. Skriv inte så, den är fel. Ni får ingen poäng på nationellt prov, tyvärr. Men vi skulle läsa den också algebraisk. Så har vi x upphöjt till 2 minus 9 är lika med 0. Plus 9 där, plus 9 där. Så har vi x upphöjt till 2. Den här blir 0, så har vi 9. Tar man roten ur av båda. Roten ur av båda. Så har vi x. De tar varandra. Är lika med positiv negativ 3. Så x sub 1. Har vi fått det redan, negativ 3 är lika med. Och x sub 2 är lika med 3. I b skulle grafisk först. Y är lika med minus 5 betyder den. Så ska vi titta. Där är minus 5. Går vi till den punkten. Den punkten. Ska vi titta på vilken x är det. Så har vi positiv 2. Och negativ 2. Så x sub 1 är lika med negativ 2. X sub 2 är lika med 2. Det spelar ingen roll vilken som är x sub 1 och x sub 2 så länge ni skriver här. Alltså jag kan säga att ni kan skriva x sub 2 är x sub 1 är lika med 2. Och x sub 2 är lika med negativ 2. Det är ingen betydelse alls. Okej? Så vi ska läsa en algebraisk. X upphöjt till 2. Minus 9 är lika med negativ 5. Plus 9 där, plus 9 där. Då har vi x upphöjt till 2 är lika med 4 där. Tar vi roten ur av båda. Tar vi roten ur där också. De tar varandra. Så har vi x är lika med positiv negativ 2. Så x sub 1 är lika med negativ 2. X sub 2 är lika med